Det är en av de vackraste promenader jag vet. Och jag vet att väldigt många som aldrig har gått den har sagt, åh vad fint det var. Och det är det verkligen. Nu är vi i Västerängen som ligger på östra sidan av Bysjön i Åtvidaberg. Vem är det jag har här framför mig? Det är Gustav Adelsvärd som är ägare av Baroniet Adelsvärd AB som är en egendom som finns runt Åtvidaberg kan vi säga. Och den här slingan som vi står på nu, berätta mer om den. Det är en klassisk gå-runt-slinga för många åtvidabergare, nämligen Bysjön runt. Och det är en del av Östgötaleden. Och det har många under många år, även före Skötaleden, ägnat sig åt att gå runt Bysjön på Valborg och så vidare. Men nu är det alltså en del av Östgötaleden och en mycket vacker del. Vad är det vi har här bakom oss då? Det är kor. Det är nötboskap och de finns i vår lagård som finns vid Adelsnäs som man också passerar. Men korna då? Jag som har koskräck, hur hanterar jag det här? Ja, du går försiktigt i lugn och ro emellan dem och har du hund med dig så ska du ha den kopplad naturligtvis. Men om, för att ungdjur kan bli väldigt intresserade av hundar framförallt, om det skulle vara så att de springer efter, vilket jag inte tror att de kommer göra, så släpp hunden, för hunden springer ifrån korna, det är inga problem. Det viktiga är att de inte springer efter dig. Hunden tar inte fighten alltså? Nej, hunden tar inte fighten när det kommer ett helt gäng, det kan jag säga. Men om man är ute lite längre eller vill bo över, eller finns det några sådana faciliteter? Det gör det i allra högsta grad. Då finns ju Villa Baro på andra sidan sjön härifrån. Så finns Villa Baro som är vårt hotell som vi äger och driver. Och där kan man verkligen bo. Man kan också stanna där och äta lunch eller dricka kaffe. Man kan köpa med sig från bistron lunch och ha med sig. Så att det finns alla möjligheter att säga, utnyttja den anläggningen. Sen är det väl så att man har gjort någon grillplats runt Edberga där någonstans? Va? Ja, så? Precis. Där parkeringen är, den så att säga, officiella parkeringen för leden, där finns det en grillplats lite längre ner. Om man går mot Adelsnäs och templet. Och vad är det mer? Sen finns det ett berömt träd där, eller hur? Ja, precis. Du tänker på det. Den så kallade skiteken med andra ord, där man faktiskt gick och gjorde precis det som det har namnet efter innan man då skulle in på marknaden i Åtvidaberg eller göra sina ärenden där. Så var det på så. Den tiden. Ja, men vi får hoppas på att många upplever det här, eller hur? Verkligen, och varmt välkomna hit.